välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt här på 20:e århundradets räv. Ja, att sitta och ratta en klassiker, i det här fallet Merca 200 1975, W115 kompakt, i vårsol med takluckan öppen, lite värme på i kupén, lite lagom, hur skönt som helst. Väldigt säkert vårtecken måste jag säga. Ett annat vårtecken för oss bilintresserade är ju motormässan på Elmia i Jönköping som hålls varje påskhelg. Och Bosse, Simon och jag, vi tog en sväng dit mitt i påskhelgen och kollade om vi kunde hitta något som intresserade just oss. Och det gjorde vi ju naturligtvis. Kanske inte så förvånande så höll vi oss mest i hall C där det är mer fokus på original och inte så jättemodifierade klassiker. Där finns ju även den trevliga Restoration Show där entusiaster renoverar sina bilar live. Ja, väldigt kul faktiskt. Hade vi någon röd tråd den här gången då? Ja, det är väl i så fall lite extra span på backspeglar och backspeglarnas placering. Vi får se vad vi hittade där. Här kommer vår version av Elmia 2023. Verkligen. Men den här är ju fräck. Skärmspeglar. Ja. Och vaniljsås. Ja, precis. Ja. Och spaken, är den manuell eller vad är det? Oj! Ja, det är nog. För röd knapp ovanpå där. Är det bara en logga? Jag vet inte vad det är. Ja, four wheel drive står det nog på den. Okej. Tyckte jag. Och kolla en RX7. Ja. Bosse hade ju en sån här innan den nu var. Är det precis samma motor i din som i den här, eller? Nej, jag har ju en 1,3 liters med insprutning. Den här har en 1,2 med förgasare. Om den är svensk såld. Ja. 115, vad har du i din? 150. Okej. Okay. Insprutningen gör ju rätt mycket. Den här fanns ju också med insprutning. Och då trimmad till 135 hästar i Amerika. Okej. Okay. Det är egentligen samma insprutningssystem som jag har. Lite andra. Min har 6 portar med insug och lite sånt där. Okej. Okay. Det är ju både 2-stegs insug och sen 2 extra portar från insugssystemet då, som in i motorn som öppnas över 3 500 varv. Okej. Okay. Med vakuum. Snygg. Mm. Bra skick. Fantastisk. Är de fälgarna original på den? Ja. Jag hade ser lite alldagliga ut på något sätt. Ja, fast 84. Nej, men de ser ut som de skulle kunna vara tillval till typ en 626 eller något. Ja. Schysst. Ja, nej, de ser ju fina ut, men jag bara tänkte att kanske kunde finnas något ännu värre. Kolla. Förmodligen gjort bara på gamla delar också. Det här det är bara 4 i till och med. Ja. Är det en A-port med 4 eller vad? Original. Det kan det vara. Ja.
väldigt bra fråga. Nej, den här är, det här är, det här är kul. Härligt med så här stora hjul med. Ja. Stora ekhjul liksom. Stora och smala. Ja. De är inte så smala egentligen, men de ser smala ut. Vad kan de vara i bredd? 150 eller något eller? Mer måste de väl vara. 175. Ja. Tror du de är mer än så? 7 tum är de. Vad blir det? 7 tum. Nej, 175. Ja, det blir det kanske. 18 tums. Ja. Perfekt. Ja, snyggt. Snyggt med diagonaldäck på det också. Jättefint. Nej. Jag kan uppskatta det. Jag håller med. Det är snyggt med, ja, när man har hjulupphängningen är helt lottad så här. Det är ju snyggt både på hotrod och originalbilar. När man liksom bladkärnar där helt i detta så här. Mycket trevligt. Alltså, väldigt fin invändigt. Ja, och väldigt, väldigt original ändå. Mm. Utseendemässigt. Ja, fälgarna sticker ut naturligtvis, men ändå. Inredningen, ja, jättefin. Snyggt med det här väcket på taket som de har. Det är en väldigt snygg Amazon-kombi grej. Jag är lite sugen på en sån ett tag. Det fanns ju någon rätt trevlig på Blocket, men ja. Man kan inte ha allt. Jo då. Kan man det. Det hade gjort sig väldigt fint tillsammans med Saab. Ja, det hade det. Verkligen. Ja, ska vi se vad det var som lät här borta förut då. Vi kommer väl dit så småningom. Nu snackar vi originalskick. Ja, oj oj oj. Undrar, det vi måste kolla. Den måste ha gått väldigt lite. Ja. Ja. Det ser ut som 19 000 ändå, tycker jag. Oj. 19 000? Jag tror det. Det var svårt att se den första siffran, men jag tyckte inte det var nolla. Den andra siffran är 9. Alltså är det originallack så är det ju fantastiskt. Eller hur? Ja, verkligen. Den ser ju ut som den aldrig är tvättad. Vad står det här? Nej, 9000. Det var ingen etta framför. 9000 mil, ja. Men det är ju ändå... Det är inte... Han hade ju snarare trott 900. Ja, det är ingen extrem lågbil här ju. Nej, det är det inte. Det är en måttlig... Lite lagom, så man skulle våga använda den lite också. Precis. Det är kanske lite jobbigt att den är nära den där 10 000-spärren i sig. Ja. Men... Hej. The blender is your I like the snart precis så ska vi plocka med atomer och sånt. Atomer. Vad gör? Land Rover 1970. Ja. Här har vi något schysst stil mecka med tweed. Ja, det gillar jag verkligen. En A35 man. Ja, det står ju på den. Den här är bekant, Simon. Oh, det är den är helt samma som din, va? Ja. Ja. Då ser vi då att hjulbasen är ju... längre än på en Trabant. Fast de har tagit bort de här. Ser du det? Smart. Och det är nog av den anledningen. Mm. Det har vi ju testat. Det blir problem med riktigt platta bilar. Ja. Framförallt var det ju svårt att hissa ner den igen. Ja, precis. Du tar ju den i där. Ja. Ja. Det var... inte jättemycket såna här bilar i Bremen, alltså mycket brittiskt. Nej. Såg vi någon E-Type? Till exempel. Jag undrar, var det inte en? Nästan för mig jag såg en, men kan jag ha inbillat mig det? Fina däck, såna här. Bredstein, klassik.
vad tycker du om eken? På en sån här bil gillar jag det. Det ska ju vara på rätt fordon. Så är det ju väldigt trevligt. Vad tycker du? Ja, jag tycker det på brittiska bilar tycker jag det är snyggt. Eller ja, om det är riktigt gamla bilar. Ja. Kanske det är sant, en hög hatt. Här ser ju väldigt... Tror du den är ovörd eller är det en gammal renovering som har chanserat? Den är väldigt... Ja, frågan är alltså... Den är väldigt härlig. Den känns ju på något sätt helt orörd. Ja. Ja, verkligen. Ja, nu fick vi svaret på varifrån ljudet kom. Vinkelslipen. Stammen sen då, eller? Vad ska de ha gjort? Efteråt, eller? Det är klart att... Där ser de ju... Där är de kvar. Ja. Alltså... Det där är ju ett problem. För vackert är det ju inte, men samtidigt en del av bilens historia såklart. Så det var nog korrekt beslut att ta bort dem. Det finns ju dokumenterat. Oj, vad kul med hämtningen där. Ja. Jag menar, det finns ju dokumenterat att de har suttit där. Men Kindvalls får det är väl kvar, tänker jag. Jo då. Det är kvar såklart. Finns det märket där? Det är kvar. Det ser lite bekant ut, men... Här har vi ju ett bättre grej då. Här har vi ju 8. Ja. Samtidigt så samlas det ju bra ner i sugen. Nej, ja. Sen har du insuget. Ja. Det är ju bara 4 på insuget. Ja, det är lite kul. Men där har vi väl också en stigförgasare. Ja. Här skulle jag ju påstå en stigförgasare. Det måste ju vara det. Ja, för den skickar där, ju... Den förgasade luften går ju ut. Precis. I ovankant. Ja. Ja. Och den går väl in där? Va? Vad är det för där? Går ju ner, eller är det... Ja, bra fråga. Det går ju ner ett rör in under flottörhuset där. Ja. Men är det inget luftfilter? Det är bara... Nej, det verkar inte så. Om den sitter i... Det kanske sitter i kröken där. Ja. Simon, här har vi en ny variant och har tjatat om skärmspeglar, dörrspeglar. Men här har vi en ny definition, reservhjulsspegel. Nu måste man ju ställa in speglarna varje gång man har bytt hjul. Sådär. Ja, får man punka ofta så kan det nog bli irriterande. Ja. Gamla dåliga vägar. Precis, här, men här står det. Den är... det är ju i Sverige. Säter, det är väl i Dalarna. Enorma strålkastare. Ska vi inte kolla på den här Expressen? Ja, det måste vi göra. Här är ju på museum. Vi ska väl dit? Ja, det ska vi. Fin påskutställning, får man ju säga. Passa. Verkligen, jättefin. Du var ju rätt nära att köpa en sån här rätt nyligen. Jag var ju i kontakt med en säljare till en sån här samtidigt som jag hittade Saaben. Så jag valde ju mellan de två.
och tyckte Saaben var lite... Den var närmare. Den ena var ju Norrland då, Expressen. Saaben var ju i Skåne liksom. Och sen var Saaben i ett mer färdigt skick. Expressen behövde mer karossjobb och hade nog inte rullat mycket heller. Det har inte Saaben heller i sig, men jag tror det var nog en hel del att fixa på den. Men det var ett väldigt skönt originalskick. Ja, det var allting på den var väl, det var ju liksom rätt. Det var ingenting som var bytt till felaktiga detaljer. De hade ju bytt någon dörr och sådär, men det var ändå, allting var ju ändå tidstypiskt. Ja. Och inredningen var original och så. Ja, och det är nog väldigt ovanligt i en Express. För jag menar, det är ju där de har fått slita mycket i bagaget och förarsätet. Den hade ju rätt sidor ut och så här också. Med, ja, och rätt dörrhandtag. Ja. De här utvändiga, alltså för den årsmodellen. Mm. Det här är säkert rätt för den här senare bilen. När är detta? Det står inte här, va? Jo, 72. Den var väl var den 60... Nej, var det inte 70 eller något? Ja. Eller till och med 71. Ja, kan. Eller? Men nej, det är... Men den hade fortfarande delat bak i sidorna och sånt, eller ja, där. Det hade det nog, ja. I så fall, ja, men då kanske det var en 69. Ja, eller, ja. Det kan ha varit eller 70, 69. Kanske de hade den fortfarande. Det kan ha varit. Men jag skulle inte ta gift på det, men jag fann att det var en 69. Det här får ju, den här randen här ger ju mig rätt mycket taxikänsla. Ska se om vi kan fråga dem om det här är en gammal taxi. För de hade ju ofta det här gula och... Det är snyggt att ventilationen smälter in där. Ja, det är det. Ja, det vore inte dumt att ha en sån här också. Nej, de är verkligen trevliga. Den hade inte drag. Det var en kul grej. Ja, så var det, en Express utan drag. Ja, det är ju lite udda. Det måste vara den enda i Sverige. Ja. Jag tror inte de tog den bollen. Men det är ju lite om det står taxi på själva skylten. Ja. Då borde man ju ha svett... Förlåt, man, förlåt. Man tycker det, jag var med. Så vi slutar. Ja. Den här är ju nära färdig, alltså. Det är ju lite... Den blir ju faktiskt snygg på det här sättet också. Även om det avviker lite. Jättefin är den. Mm. Alltså, snygg färg. Even passar ju som lite custom. Den har ju så sköna former i grunden, liksom. Det är ju snyggt utan kedelister när allt går rätt, liksom. Visst är det. Ja, och jag uppskattar den här lite, vad ska man säga, egentligen kanske lite torra färgen. Men det passar ju jättebra man på bilen. Man har inte valt en liksom illgul med, nej. Eller röd med paint. Nej. Oj. Vad är det där inne? Ja, det är här det sågas. Det är en BMW 02. Och vi ser att den är 73 eller tidigare. Eftersom den har de här runda bakfliserna kan man skymta lite grann av där på resten av bakstammen eller bakverken. Du menar den lilla konturen där, såg du det som här? Att det är den lilla böjen där? Ja, precis. För de andra hade ju de här större. Ja, det var uppmärksamt. 74-75. Ja. Ja, det är sånt man ska upptäcka, ja. Det är väl därför vi är här, eller? Okej, okay, det här är nyligen påbörjat. XJ6, då. Eller är den 12? Så. Nej, här står väl motorn. Ja, då så. Det är nog 6 då. Är de inte kända för att rosta mycket kring rutan, de här? Och här har de väl plockat bort, eller vad har de gjort? De håller på... Ska den passa in en ny plåt här, va? Eller? Den ligger ovanpå. Ja. Då ser det förmodligen rätt risigt ut under där. Ja, det gör det. Trevlig bil. Men om det här då är registreringsnumret som börjar på H. Och vi har ju en originalfyllt ser ut som. Så borde det vara en 75 kanske. Tycker du om den här XJ40, den lite kantigare? Tycker den är ganska okej också faktiskt.
den är ju ändå den här i grunden. Mm. Men som sagt, den här bakdelen är väldigt skön tycker jag. Det är ju lite som Lotus Elan. Har ju också den här liksom lite avsmalnande baken som är ganska ovanlig design egentligen. Så mycket bättre, har du varit med där eller? Antar det. Jag gillar de här med den här gången emellan där. Mm. Du är inte av den generationen att du åkt sån här liten skolbuss eller så? Jo, det är jag väl i och för sig. Men jag har inte åkt det i och med att jag aldrig har åkt skolbuss. Ah, men, du är från innerstan liksom. Ja, men generationsmässigt så... Så minns jag ju dem. Jag har åkt sån här taxi, vet jag, när det begav sig. Smart, det är vinklart att vi får ta bort den här mellanraden bara. Ja. Och lossa skenorna. Det är en massa autografer här. Ja. Flura Jonsson kan jag tyda. För den är använd i... Vi är tydligen inte uppdaterade på svensk tv här nu då, men... Nej. De har kört massa artister i Så mycket bättre då. Ja, det verkar så. Vad trevligt att de har åkt en sån här härlig bil. Verkligen. Och kul att de ändå har gjort något med det, just med de här... För det betyder ju att samma bil måste användas många gånger. Ja. Eftersom det är så många autografer. Kul. Väldigt men bra. Men det spelas väl in på Gotland, va? Är det inte det? Ja, det står här, ja. Jag har åkt med den på Gotland. Det är ju många. Darin, till exempel. Amelie Meldau, ja. Och Lula, ja. Peter Jörnbaks, Maxim Malmqvist. Ja, den måste ja, den står Lula. Ja, men jag tyckte väl, det var den enda autograf jag kunde tyda. Lite roligt är att de har skrivit upp vad det är för olje. Ja. Ja, verkligen. Och här var bra, här är en hel A4 med historia om det här exemplaret. Ja, det är... Precis det du efterlyste tidigare. Precis. Här var förmånligt fin utställning. Ja, det var det faktiskt. Jaha, Olle Ljungström. Ja, det är trevligt. En sån här buss skulle man ju ha. Men den här oljeförbrukning, 1,4 liter på 100 mil. Det är rätt mycket. Ja. Det är ju det. Då får man ju kolla varje gång man tankar. Ja, och fylla på lite. Men du vet, tänk den här och så din Trabant in till. Ja, alltså, fin kontrast. Det är, ja, och jag skulle verkligen kanske... olika storlekar. Ska jag ha en Horsch? En Horsch, ja. Jaha. Vi får titta på den igen. Ja. Vi glömde filma Horschen. Ja, det glömde du faktiskt. När du ser de här enorma formatet på den här. Vad är det för dörrhandtag? Det är tre knappar ju. Är det bara man trycker så poppar den ut liksom? Är det din bil? Det var bara två knappar. Ja. Fjärdra dörren. Mekaniskt nu. Eller? Va? Är det mekaniskt eller elektriskt? Mekaniskt. Okej. Okay. Jag har sett fjärrbergsstolparna här sen som tryck ut av den. Ja, vilken spännande lösning. Enkel konstruktion, men fiffig. Ja. Men vad händer om du trycker där då? Jaha. Wow. Vad kul. Det här har jag aldrig sett på någon annan bil, vet du. Ja. De var nog rätt ensamma. Ja, det... alltså formspråket är ju väldigt mycket Volvo PV egentligen. Mm. Förutom att den här då är fyrdörrars. Men vilken enorm font det är jämfört med det här lilla mätta grejen. Ja, det är helt vansinnigt. Ja. Här var en fin variant av skärmspeglar. Ja, med Volvo logga på. Ja. De är ju väldigt fint i sådana här tvåfärgsbordet. Ja, det är de. Här får man nästan lite Bremen-vibbar. Det här var fint. Ja. Oj, vad trevligt. Den här gillar jag. Det här är mitt val hittills idag. Den här vill jag ta med mig hem. Den folkabubblan? Ja, eller ska jag ta bussen? Nej.
Ras och Dog. De passar ihop. Ja, precis. Alltså, jag skulle säga typ alltså 59, för den har ju de gamla lyserna, den har ju den stora rutan, den har pilar. Är det inte något med näsan med, eller? Nej, men den är ju den lilla här. Ja, just, är inte den bredare? Jo, men inte för en 64. Okej, okay, okej. Okay. Jag kan inte det där riktigt. Jo då. Jag kommer ihåg att det finns en näsa. Ja, men vi ska fråga honom. Ja, men där står på S-märket, står det 1959. Då så. Det står kanske på någon lapp här också om vi hade bemödat oss att läsa den. Men du gissar ju rätt då. Eller gissa, kanske är fel. Lista ut. Ja. Dragkrok. Rätt. Ja. Mm. Det är faktiskt lite mitt mellan de här två piporna. Ja, det gör det. Ja. Nu ser du Staffanstorp, så det är Skåne. Nej, nej. Den får vi ta. Skit, ja, den var inte dum den här helgen. Oj, oj, oj. Är det en riktig tv, den där lilla, eller? Ja. Den blir det i så. Då blir det mitt val. Tack vare tvn. Nej, bara nej. TVn. Bara TVn? Ja, jag tyckte den var otroligt fräck. Väldigt fint. Det är ju lite kul i det förresten om man har lite, det vet jag inte vad som händer här. Men du skulle ha lite film rullande när du ställer ut här. Ja, och du? Kan man ju ha en skärm med att köra någon YouTube-video bakom. Verkligen, det ser ju gå på en slinga bara. Ja. Vad ska man göra på den här då? Gamla vattenledning. Vi har ju Wolfsburg-emblemet där, men den här är äldre, det är ju någon vanruta va? Ja, det är det. 56 typ. 50-57. Ja. Är den blå eller? Den har sådana fina soltak. Ja, det är jättehärligt. Är den blå? Den ser ju ut att vara blå. Den är lite metallig med. Ja, jag kan ingenting med lastbilar. Tyvärr. Men fin. Det är ju en Scania. Så långt är vi med. Ja, ja, det var väl en det var väl en vaken iakttagelse av mig. Vad kan vi säga om den här? Ja, det är en Scania. Jag har ju faktiskt jobbat 9,5 år som konsult hos Scania. Ändå vet jag lite om den här, men det var lite modernare fordon på den tiden. Ja. Du vet väl vad Scania betyder? Skåne. Ja. Vet du vad Babis betyder? Nej. Vagnaktiebolaget i Södertälje. Okej. Okay. Fint renoverad. Ja, det är den. Men du Simon, jag har hittat något här som du... vi ska dra lite paralleller till ditt fordonsinnehav. Jag är inte inne i det här tomma vita hörnet. Ja, tack. Men du sa ju nu i häromdagen angående din... din nyköpta bil. Ja. Ja, din Trabant. Ja. Att den var, vad sa du nu, angående produktionsbil i plast. Var det den första eller andra? Eller vad näst första så, liksom massproducerade bilen av kompositmaterial. Eller kaross av kompositmaterial. Och vilken var då den första menar du? Chevrolet Corvette. Och vad står där borta? Aha. Jo, första Corvetten. Det är ju nästan samma färg som på din Trabant också. Jajamän! 53, ja 54. Okay, ja. Men det här är väl första Corvette, skulle jag påstå. Ja, det står ju där. Där har du kartifrasare, tre stycken. Inte samma modell som din. Nej, men faktiskt så känner man nästan igen den här fyrkantiga formen på flottörhuset. Ja. Även om... det inte är samma... de här är ju större, men visst, ja, intressant. Det är rätt så kul med tre förgasare med två luftfilter. Ja. Ser snyggt ut. Precis. Och där sitter även en snygg huvudcylinder. Det är också 2x3 E6. Det är liksom lite tilltalande. 2x3 E6. Ja, precis. Ja. Den här gör jag som en vita växeldjur. Ja, det gör den. Det här är helt rätt. Ja, det kan man ju tänka sig att de levererade så här.
har man ändrör med hål. Är det av någon särskild anledning att det är hål under i botten på dem? Är det någon ljud? Får man något trevligt ljud av det eller är det bara... Inget jag kan komma på. Jag har inte sett det på någon annan, tror jag. Jag har sett det på andra bilar. Du har det? Ja, men kanske inte riktigt i den här omfattningen att det är så stort hål. Jag vet inte. Vet du? Just det. Nej, men det är ju så man ska göra. Han berättar ju en historia. Ja. Det finns en historia med bilen och den försöker han berätta här. Och det är jättekul. Det är unikt. Många... Helt rätt gjort. Kungen har ju åkt i många bilar, men det är inte alla som har behövt starthjälp. Nej. Frös kungen också, eller? Det kanske var Silvia som frös. Så de behövde en värmefläkt också. Fick träffa en följare. Han, ja, det var roligt. Han bara dök på dig där. Ja, han kände igen mig direkt. Vad roligt. Ja, ja. Jättetrevlig. Ja, kul. Från Skellefteå var han. Alltså han som kom fram först. Just det. Trevligt att träffas. Har du träffat någon som känner till räven? Jo. Ja, det var ju... Jo. Ja. Jag kollade vägnummer på någon av bilarna. Men det här är en Trabant. Just det. Här har vi då Porschen. Jag tittade aldrig på åttan. Vad sa han att det var? Det är 5 liters åtta. 5 liters åtta, ja. Tillverkad i Trabantfabriken i Zwickau. Det här är alltså modellen, eller bilen de tillverkade innan Trabanten. Direkt innan. Det är ändå viss kontrast. Ja. Men då ska jag alltså ha en sån här egentligen. Om cirkeln ska bli sluten liksom. Ja, du ska ha en sån här också. Vad står det? Han säljer den. Tändföljd 1, 4, 7, 3, 8, 5, 2, 6. Här är vi också. Kolla, reservhjulsspegeln. Det är trevligt. Kolla på vänstersidan här, har ju den här Porschen en kombinerad lykta och spegel. Det är rätt coolt. Det är en betydligt större kupé på Porschen. Men det jag kan komma på vad det är för karossutförande. Den har ju större baksäten. Liksom. Ja, precis. Men Cadillacen är väl lite längre och allmänt större ändå. Kan du visa den ses? Ja, här är den ju... Här tangerar de ju ganska exakt. Här är det. Påfångarna. Ja, det är inte stor skillnad. Nej. Lite bara. Den har lite längre axelavstånd, får man väl säga. Ja, kanske inte ens det. Cadillacen. Hjulen sitter ju verkligen extremt bra. Väldigt bra ur sån här, vad heter det? Approach angle. Vad säger man på svenska? När man ska ner och upp för ramper. Anfallsvinkel. Ner och upp för ramper och lutningar, parkeringshus och sånt. Man kör mycket i San Francisco kanske. Ja. Men de där knyckarna i San Francisco kan ju vara svåra i och för sig. Ja, om det är lång hjulbas, ja. Ja. Fyrkantigt avgasrör, det känns också väldigt modernt. Ja, det gör det. Skulle du välja? Ja, det var en svår fråga. Ändå. Ja. Men liksom ändå en Cadillac V16, det är ju på något sätt... Ja... Man måste nästan ta den. Men det är ett svårt val. Ja. Kadett Rally. Här har vi fina skärmspeglar. Vad säger de då?
Inte så dumma, han ser sportigt ut. Ja. Det är nog en viss skillnad i luftmotståndet också. Sen är väl resten av bilen ja, så pass dåligt aerodynamiskt att det spelar någon roll. Mm. Den, ser, den är i och för sig lite droppformad. Ja, det är det. Men ja, den är för rak i fronten och den lutar. Nej, den är ju för spelande om en gång. Det är en 68, så det är samma årsmodell som man insåsen och som din Saab. Ja. Jag tänker på det här med spel. Men är det inte så, om man tittar på dörren där under ventilationsrutan, ser ut som det är två hål. Så det har suttit någon form av dörrspegel på den också. Ja. Men det kan ju ha varit någon modernare de har satt på någon gång och tagit av sen. Vilket fantastiskt härligt skick ändå. Och den här. Ja, det hade varit fint att göra minsta möjliga insats på den och sen köra den. Ja, verkligen. Yes. Verkligen. Och den här. Så att det ens finns kvar sådana här bilar som är orenoverade. Ja. Tråkiga. Var en sån här du provsatt i Bremen? Ja. Eller det var en BMW Z, det här är en Heinkel kanske. Ja, det är det. Det var lite bättre sittkomfort i den faktiskt. Ja, men du? Jag funderade på kadetten där om den var kanske hittad i något annat land. Med tanke på det här skymtskicket, men det var den ju inte. Den är ju svensk. Svensk gammal nummerskylt och gamla originalklistermärken. Den här ser ut att ha stått under ett skär eller något. Mycket ja. Talvar i den. Men det är ju ändå golv kvar i den. I ja. Princip allting. Ja, den är ju inte så förfärligt rostig överallt. Nej, nej, det är det inte. Där är rätt så rostigt i det röret där då, men det är ju... Ja. Det är inte så mycket hål annars. Nej, jag undrar om dörren finns kvar. Till den. Framdörren. Den har nog stått utan dörr, känns det som. Ja. Om den här är helt orörd så är det ju helt otroligt. Den är ju 100 år gammal liksom. Ja. Men det är den väl. Någon har börjat att ta bort lite färg på den någon gång, va? Den har nog fått ett antal lager genom åren, men ja, helt otrolig bil. Har du sett en bit av de här små körriktningsvisarna där, eller vad det är? De är ju väldigt fina, ser ut som en bikupa. Jag undrar om det finns någon identitet till den här, alltså att de har kunnat söka någonting på den. Motorn ser inte så illa ut. Nej. Det är ju inte rostigt under ventilkåpan. Det ser ju nästan ut som någon har varit där och smort och kanske, runt dragit runt den möjligtvis. Där har vi också ett effektivt grenrör förresten. Ja, ja, det har vi. Och kondensatorn där ser ju lite ny och modern ut. Så ja, man kanske har försökt... Tänkablarna med. Ja. Den har nog varit, kanske till och med varit igång då. Eller ja. Försökt. Ambitiös monter ändå har byggt upp det här. Komplett med Uggla. Men såg du den här stänket på den? Salt eller är det? Är det den bilen eller är det någon replika, eller? Kom vi fram till det? Det måste väl nästan vara en replika. Mm. Tycker det ser ut som det. Men den är fin. Den är helt fantastisk. Ja, jättefin. Det här är ju en... Vad är det? Det är ju en Saab 92. Ja. Det är ju första. 92B. Okej. Okay. Med baklucka då. Ah. Ja. Alltså... Att äta en sån här är inte så farligt, faktiskt. Men för något år sedan, eller två, så var det en grej. Det cirkulerade som en sån här svensk jävla challenge.
att man skulle äta en hel sån här burk så snabbt som möjligt. Ja, just de där. Ja. Det gjorde ju bland annat Mackan. Åt upp en sån här på någon minut. Eller vadå? Några minuter. Och några andra kanaler. Och så YouTube-grej. En går ju bra, men äta en hel sån här... Nu när jag har ätit en så ni får tro på oss att jag har ätit en. Så känns det ju som att om man äter en hel burk så ska man bli sjuk. Liksom. Jag får känslan av att det här är... Det är sånt godis som gör att man får spendera natten på toa. Liksom. Så känns det. Mm. Det, jag blir väldigt sugen nu när du lägger fram det på det här sättet. Ska du ha, ska du ha några stycken, Bosse? Ja, det är gött att gå på toaletten. Det är alltid trevligt. Alltså, du driver nog på. Ja. Här till exempel då har vi något väldigt, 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 väldigt intressant. Åh, en bank. Ja. Jag minns han. Alltså, så lite det är. Ja, det är lite kul att se motorn i. Turbon är lika stor som cylindern. Kammare heter det, va? Ja, det är ju ingen cylinder. Eller vad kallar man det? Förbränningsrum. Ja, jag har just nu inget bättre ord. Nej. Är det de här 20 spänn? Det verkar så. Den är ju inte ultraliten ändå. Det är ju ändå lite grann. Ja, det kan man använda. Skulle man kunna ha typ i bilen med sig. Men det är det fritt fram att testa? Eller det står ju rör i här. Koncentrat. Är det fritt fram att testa? Ja, absolut. Man får ta lite fett och... Fråga mig till själv hur det. Vi hoppas det funkar. Vi gör det. Ja. Skulle haft lite sot också här. Här får man lite det. Fint. Så kuckar du dem där. För innan man tar vatten på. Tålen såg ju skitigare ut än själva fältet här. Ja, lugn du. Finns inte en kemikalie där. Överhuvudtaget. Nej, okej. Okay. Jättebra. Så bara guckar du runt där, för då skummar den upp sig också. Fördelen här är ju att du behandlar ju händerna samtidigt, så får du aldrig en självspricka. Händerna blir lena, fina och perfekta. Och trots att rengör även tvåkomponentsfärger tar den bort. Oj. Trots att det inte är kemikaliskt. Så låter du själv, händerna självtorka. Så får du bästa effekten på just behandlingen. Så. Känns ju bra faktiskt. Gör det? Ja. Jag känner mig... Ren. Ren men inte torr liksom. Nej, du är ju blöt. Efter en stund kommer du känna lena händerna med. Ja, jättebra. Det känns bra faktiskt. Testa något sådär. Ja, absolut. Ska du testa något? Inte alls stund. Nej. Och det är samma som i någon små. Ja. Var kommer de utan? Ja, vi har shoppat loss. Ja. Det är ju skönt att köpa någonting när man... Ja. Och du köpte tub. Ja, jag köpte tub. Jag är en tubkille. Jag körde också på tub. Jag hänger mycket på tuben. Ja, precis. Jag tänkte bara ha en liten i handskfacket också. Ja, perfekt. Det var jättebra. Ja, kul. Men den var bra. Jag är faktiskt väldigt... Du kan känna här om du vill. Den är ju ren och torr liksom. Ja. Ja. Vad är det för ord? Det är ju ytterligare en RX7. Ja, det är ju dussinbil. Ja. Dock ingen FC utan en FB generationen innan min och en FB generationen efter min, men ingen FC än. Någonting som liknar original. Ja. Och det bara skriker ju skärmspeglar också. Kolla här. Ja. Och dörrspeglar. Men titta. Du blir så exalterad av backspeglarna. Ja. Och lågkapslar. Ja, det är också. Det är faktiskt väldigt fina skärmspeglar. De är rätt lika. I foten är det nog samma foten som på min. Foten är ju samma, ja. Ja, det är det. Fina dörrspeglar. Men vad är det som är custom här förresten? Är det custom? Nej. Men vad gör de med den här hallen då? Jag vet inte, men fin var den. Jättefin. Jättetrevlig. Bäst i A-hallen, eller är vi i A-hallen? Är vi i A-hallen? Nej, vi är B-hallen. Ja. Tack Bosse. Original nummerskylt också, första generationens aluminiumskylt.
Ja, det är en bra fråga. Är den hemlig? Den är hemlig, den kommer. Aha. Ja. Åh, Commodore, där sitter någon i också. Ja. Passageraren. Det är nog... Det är den sista Commodore-raggen. Ja. Även om det nu verkar vara en rekord. Helt otroligt egentligen. Ja. Vilket otroligt bygge alltså. Men finns, ärligt talat, ingenting är väl original på den här bilen? Jag menar, även taket är väl plast, eller? Ja, ja, det här är... Det är en avgjutning. Nej, det är nog inte en... Det är nog ingenting, eller? Man kan lika gärna bygga från grunden. Ja, man har, ja, det, kan gjuta det, av den. Jag vill nog hävda att det är det han har gjort. Det är väl en helt... vad heter det? Amatörbyggd bil, eller? Ja. Vad heter det? Precis. Amatörbyggd fordon. Nej, det är, jag måste säga att det är imponerande att få ihop något sånt här. Ja, precis. Jag har en kombi konvertering. De här fanns inte. Nej, men det är ju en E-shop. Kombi. Ja, det är ju mycket skarpare. Ja, ett par sådana kanske. Fyra sådana istället för fälgar. Ja. Det kanske till och med går fortare då. Men vad tycker du om bilstereo? Är det din grej? Nej. Det är... Jag har ju inte... Jag har inte ens brytt mig om att försöka förstå hur radion funkar i Saaben här. Nej. Och i Trabanten finns det inget, va? Nej. Finns Nej. Det någon radiolucka? Nej. Nej. Här kan man ju nästan tro att vi är i Bremen. En sån här... Det här var ju det vi saknade i Bremen. En Omega såg vi väl inte ens i Bremen, eller? Såg vi någon Omega i Bremen? Inte vad jag såg. Det här är ju det här, faktiskt helt kul. I det här skicket. Ja. Jaha, nu har vi hittat de bästa bilarna i A-hallen. Ja, det har vi. Omega 3000. Får det nog bli här. Det är en Folka som är rätt lik, eller jag höll på att säga rätt lik min, men jag ser nu att den här är nyare. Nu har Bosse hittat något. Wow. Ja. Ursäkta min bruskhet, men... Ja, men helt rätt. Lotus Omega. Det här. Ja, men det är ju... Honom känner man ju igen. Här ser du ju de modernare baklyserna på 02. Ja, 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 det är helt kantigt här istället för att... Ja, de andra är ju helt runda. Det är väl en original Inka orange, va? Eller heter den Inka gul, eller vad heter den? Ja, det kan jag tänka mig. Jag är ju herre, så att jag ser ju i fyra färger. Jaha. Så den här är någonstans mellan röd och gul. Okej, okay, och de definierat. Fyra, sa du, vilka är de andra två? Blå och grön också. Jaha. Ja, just det. Ja. Svart och vitt finns inte. Nej. Mark 2, är det där, va? Just det. Var de inte höj- och sänkbara? Det ser ut som att den skulle kunna vara det. Det var ju Mark 1 också i C-hallen, såg du den? Ja, precis. Lite race-aktig. Ja. Den som stod in till Saab, ja, precis, Bonneville Saab. Ja. Den var ändå fin. Ja. Vad är det här för årsmodell då? Med de stolarna och... Alltså, det stod ju att det var en 73, såg jag. Men
det är lite svårt att avgöra med tanke på att det är lite, de har ju satt på, de har ju liksom föråldrat den här med en äldre baklucka. De har tagit av näsan, de har satt på de här små baklyserna som försvann 1962, var det väl. De har satt på de gamla kofångarna. De har tagit bort rocklisterna, så det är typ kallup. Vi har ju taklucka, men ja precis. Ytterligare en sorts backspegel. Ja. Dörrgångjärnsbackspegel. Dörrgångjärnsbackspegel. Men ja, det som röjer den här bilen, eller röjer, men det som man kan ta årgången på lite mer, det är ju den välda framrutan. Som vittnar om att det är en 1303. Den blir ju rätt fin med den här Frankenstein-looken med den nya rutan och gamla stötfångarna och det. Ja. Precis. Det var lite ovanlig kombo tycker jag. Ja, att det känns som just gammal och ny samtidigt. Ofta så bygger man, om man ska föråldra eller liksom bygga bakåt, så gör man det kanske på en flata framrutan. Men här får den ju faktiskt ett lite annorlunda stuk. Nej, det ser trevligt ut. Den ser lite fetare ut också. Ja. Med det. Med den rutan. Ja, det gör det. Lite, ja, lite större, bredare tjockare. Ja, precis. Nej, men trevligt ut. M685. Alpina fälgar. 895 000. 7000 euro. Den här har ju snitt med stripes på. Ja. Ja, den här var ju fin. Är det en äkta gammal epa? Nej, ja, det är en vanlig. Eller när slutar de göra leveranschassi? Det var väl 444 bara, va? Ja, det måste ju vara för ny för det. Den grillen, ja, det är nog ju lite... Det har jag aldrig sett. Jag naturligtvis ingen aning om, men jag har inte sett den varianten. Kofångaren är väl också något de förmodligen har tillverkat själva. Känns lite inspirerat av de gamla. Ja, en snygg vinkling på något sätt. Ja, precis. Det är en kombination av den nyare grillen med den där tjockare sargen och den gamla ribbgrillen. Det gör sig väldigt bra med det gråa och det vita där. Vita, ja, i motorrummet. Ja. Nej, jag ber om ursäkt. Det här var mycket roligare hall än jag hade. Speglarna också bra innan du går. Ja. Kolla. Också snygga. Det där ser ut nästan som dörrspeglar fast på skärmarna. Kanske lite större. Ja. Det kan vara inbildning. Ja, den här var fin. Ja, väldigt fin. Så går det försiktigt en sån här bil? Jag tror de skulle ha vissa, nej, men den, synpunkter. Den ligger ju faktiskt, handkanten ligger mot fälgen. Det är inte ens en millimeter mellan. Det måste ju vara som att gå och höja eller något, annars kan man ju styra. Det är klart, det är ju luftfjärden, ja, men de ligger ju åker lite så här. Det ligger mot, man går ju inte styra. Men det är kanske svårt att styra ändå. Men du kanske skulle göra något liknande på någon av dina? Jag tror det, ja. Rundade kommande. Det var de gamla. Så det är kofångarna äldre än lyftarna. Ja, precis. Oj, jaha, men det är ett släp. Jaha. Och likadan där. Oj, det var oväntat. Men 67, alltså är det här en USA 67? Den har ju redan fått dem. De kommer 68, de här, eller? Ja, men det är så konstigt för att på 67 i USA har ju norsk, har ju då de gamla liggande framlyserna och dessutom här då de gamla baklyserna. Den här har ju de nya baklyserna också. Det kanske var så i Norge, jag vet inte. Det är en väldigt fin bil, vilket hur som helst. Ja, det är kul på ljud. Ja, det är den
de släpade fram. Ja. Jag såg aldrig att den var så rostig. Ja, det är ju extremt där fram. Det är fantastiskt att den sitter kvar fram. Ja, det är det. Det är verkligen det här vägstänket har liksom blästrat gott och så har rostat där. Liksom, ja. Det måste vara. Ja. Ja. Nu blev det jobbigt här. Är det en sån du ska ha? Ja, den hade jag ju hemskt gärna velat ha. Men vad har de gjort med avgasröret? Men det ser... tror du det är något sånt här lite sportavgas? Ja, det är säkert. Ja. Det är väl... ja. Jag tänker ju Carrera RS med sådana utgångs. Men nej, förresten, nej. De utsåg de racebilar jag tittade på. RSR då, tänker ja, du kanske? Ja, det kan man. För vanliga Carrera RS tror jag hade mer traditionellt vanligt utblås. Ja, okej. Okay. Jag tror det faktiskt. Ja. Är det här då 911 T-motorn eller? Eller vad är det? Eller den kanske är rätt så... Alltså, är det något gammalt bygge? För jag tänker, det här raceduket och så förgasamotor... Ja, alltså de där och de bakljusen är ju... Det måste vara något gammalt. Och sen är GPS-hjälm. Jo, men det här är nog en gammal, så att säga, den har nog gått på banorna på 80-talet. Ja, känns det till och med 70. Ja. Bosse, vad är din relation till DP? Ja, det har man ju tittat på i tidningar och känt att wow, vad fräckt. Ja. Tilltalade en fjunig ungdomsbosse. Ja. Tydligen finns ju firman kvar. Alltså, DP Motorsport? Ja, okay. Neråt någonstans. Hässleholm höll de med till, va? Nej. Ja, men det gjorde de väl tidigare? Ja, men han var ju bara motorförsäljare. Jag har det är ju... Ja, tyska. Ja, DP. Design Aha. Ja. De... här har vi en variant av... Simon. Ja. Här har vi en variant av dörrspeglar på den här cirkelbacken. Ser de ut på en Tesla? Som en vanlig backspegel. Jaha. Väl? Eller? Ja, jag vet inte. Kan du det, Bosse? Har inte Tesla för typ helt vanliga backspeglar? Traditionella. De ser ut så i alla fall. De har ju till och med indragna dörrhandtag för att det ska vara värt aerodynamiskt. Men de har inte bara en kamera någonstans eller? Jag tror de har backspeglar. Det ser ut som en idiot om jag har fel. Vi googlar Model S då. Ska vara värt att dra in handtagen i sidan för att det ska vara aerodynamiskt, ja. Så kan man väl ha ingen backspegel med. De skulle ha sådana cirkelbackspeglar. Ja. Jag tycker de skulle ha skärmspeglar på Tesla. Elektriskt uppvärmda. Men den här är ju fin. Lejonkungen. Lägga på musik. Ja, då ska man göra det på en liten snutt. Har du varit i Fjollträsk? Jag är väl född där, gissar jag. Ja, men är det inte det så? Fjollträsk? Ja. Är inte det Stockholm? Är det? Jag tror det. Jaha, okej. Okay. Jag är inte tillräckligt mer än kid för att veta sånt. Jag gillar den där. Men det kommer från den där tv-serien Pissvakt med de där norrlänningarna. Jaha. Är det de som kallar Stockholm för Fjollträsk? Jag tror det. Vi ska fråga Bosse. Han kan nog verifiera det där, tror jag. Pissvakt är kanske inte direkt
modern populärkultur i sig, så jag skulle kunna vara insatt. Ja. Men det är jag inte det heller. Nej. Ja, men man har ju sett Pistvakt. Ja, precis. Nej, jag är helt hopplöst bakom flötet alltså. Kolla detaljerna. Tanklocket under i hörnet där baktryckan stänger. Anledning att ändra på det, för det är ju... Den är ju väldigt snygg den. Alltså i första generationen som står med på det. Kommer det en skvätt så får man... Ja. Ah, det luktar lite. Ah, fan, nu fick jag bensin på lädret igen. Tatra Plan Custom, helt sjukt. Ja, ja, fin monter. Välgjord. Verkligen. SH, vad står det för? S.O. Svensson. Undrar vad det kan vara. Vän. Stig Helmer. S.O. Svensson. Jag kan inte koncentrera mig på bilen innan jag vet vad det betyder. Nej, den fullständiga historien och gärna lite släktträd. Och... Ja, jag vill veta om det är korrekt förkortat framförallt. Ja. Innan jag kan slappna av. Heribert står det ju. Jaha, förlåt. Heter han så? Sven Heribert Svensson. Han heter Sven Heribert. Oj. Det har man aldrig hört talas om. Ovanligt. Batteripaket. Det är jättefint bygge. Och gjort med bra känsla för sin tid liksom. Eller för att se ut som sin tid. Nyskaftade. Ja, det tycker jag är rätt bra också, för att bara för att det ska vara gammalt behöver inte allt vara slitet. Nej. De hade ju nya verktyg på den tiden också. Ja, framförallt skaftet var väl om när man hade arbetat så. Precis. Fantastiskt fina inre dörrhandtag. Ja. Hur är det med spegeln där? Sitter den på? Ser lite foster förresten. Kolla den. Ja. Ja, frågan är då, har vi en ytterligare variant, takmonterad spegel? Ja. Vindruterans spegel. Avstolpespegel. Det är också, det är väldigt trevligt med den här utanpåliggande eldragningen till den här körriktningsvisaren. Ja. Fint. Ja, nej, men den här är fin. Jättefin. Väljord. Alltså, på riktigt. Men nej, men det där har de gjort bra, för att det är få som lyckas göra det, även om de försöker. Alltså att lyckas så pass bra med att få det och
ja, som är bra känsla för sin, som att den skulle ha kunnat se ut så på sin tid liksom, för 100 år sedan nästan. Ni som är tekniska, vad ska den lilla kulleden vara till? Vet ni det? Jag tänker det borde vara något på den. Ja, den. Ja. Är det, det känns ju stötdämparen är eftermonterad eller? Jag tror att om den är högerstyrd så sitter något styrstånd där. Inte för att jag fuskade och tittar lite på den. Ja. Väldigt fin var den. Va? Men märkte jag inte ens. Ja, de var inte konstigt att de delade ut påsarna. Ja, helt utan eftertanke. Det skulle du också gjort, Peter. Du skulle ha passpåsar med dig. Men vi flyblar det. Ja. Hola. Vad tyckte du om det? Att vara utanför Elmia känns lite tomt, men jag tyckte Elmia levererade. Jag har ju sprungit runt som en skottspunge kan man väl säga. Ja. Och lyckats klämma mig igenom det mesta. Åhallen imponerade på mig med att inte bara ha oljudsbilar, utan rätt mycket annat roligt. Ja, du hade ju en del tid att gå runt medan Simon och jag fastnade i C-hallen. Ja, ni fokuserade ju på det som ni tycker är roligt och jag är ju totalt ofokuserad och på något sätt fokuserade på att se allt. Ja, men vi fick ju se i princip allt också. Ja. För vi gick runt nu på slutet. Ja. Och det var rätt skönt när det var lite tomt. Ja, det blir ju alltså när folk försvinner så helt plötsligt så ser man bilarna och det går ganska fort att se bilarna. Ja. Så ett tips här till alla som tänker besöka. Gör det på fredagen mellan 17 och 18 så springer ni igenom alltihop på en timme. Ja. Då är det lugnt. Ja, eller kanske då måndagen är ett tips när det är alltid, ja, just det. Väldigt lite folk. Det har du haft som tips tidigare. Det är väl ett seriösare tips än mitt. Ja, de stänger lite tidigare men de där jättesjoken med människor slipper man oftast. Ja. Simon, hittade du något extra kul eller? Ja. Jag gillade ju, dels var det en trevlig liten MC-monter som jag var tittade på. Det var, fanns en fin Nimbus som jag gillade. Och sen... Den med sidovagnen? Ja, precis. Och sen gillade jag den här vi såg på slutet, den här elkonverterade A-Ford-pickuppen. Vad hette han? Sen gillade, det var ju också i C-hallen så fanns det ju en med... Barn Finds, så att säga. En liten monter. Just det. Den var fin också. Ja, det var den. Flera stycken. Allt från en Hankel Trojan, va? Och sen var det någon Chevrolet... Ja, någon 1928, va? Ja. Det var fint. Ja, det var väldigt fint. Jag tänker, Bosse, du var väl den av oss som hittade flest bilar av den sort du faktiskt har? Eller? Ja, nästan i alla fall. Ja, du menar vankelbilar? Ja, precis. I alla fall flera stycken. Kanske ingen exakt av den modellen du har, men ändå av modellkod RX7. Ja. Eller modellnamn. Det är lite risiga, modernare och en väldigt, väldigt, väldigt fin originalbil av första generationen RX7. Ja, den röda där i C-hallen. Verkligen trevlig. Men jag tror min absoluta favorit så där blev nog ändå Opel Lotus Omegan. Ja. Det är en drömbil på något sätt och det är svårt att släppa den. Det är så dumt som det är läckert. Ja. fanns det en Trabi med stereo? Massa stereo? Nej. Så inget sånt. Nej. Men vi såg ju en väldigt fin blysläde Tatraplan. Ja, den var ju... Det var faktiskt min favorit gällande custombilarna. Att se en custom Tatraplan, det trodde jag aldrig man skulle få se. Om man inte möjligtvis, det kanske finns i Tjeckien, men här har jag aldrig sett någon. Aldrig sett någon överhuvudtaget. Jag följer lite mer för Rolls-Rodden. Ja, den var fin också. Amazon V8. Ja, det var, väldigt precis. Ja, det var den. Sen gillade jag den här trion av Volkswagen inne i C-hallen. Två bubblor, ragtop och en första generationens buss. En trevlig kille från
Var det Staffanstorp? Ja, Skåne ja, i alla fall ja. Som vi pratade lite med. Det skulle vara träff i sommar ju. Ja, vi får se om man eventuellt ja. Kan haka på det sen. Ganska tidig sommar, vad var det? Början av juni eller var det? Ja, frågan är om det inte var det. Sen har vi ju faktiskt träffat lite trevliga personer. Vi pratade rätt länge med Jon Remmers som höll på med tidningen Klassikers Granada. Grönada, förlåt. Får se om det kan bli något engagemang där, lite hjälp med något eventuellt. Vi får se. Så kommer det lagom kurs. Lexus va? Lexus. Stod inte den där inne? En udda Lexus. För mig får det väl bli de där folka, den här folkatrio på något sätt. Sen har man ju alltid det här Porsche intresset eller så. Det dyker upp, men vi håller på folkarna faktiskt. Och sen konstatera bara, Bosse hade ju då RX7, men ingen BMW Z överhuvudtaget. Jo då, där ni inte sprang fanns det en sänkt Z4 cab med hjulen pekande åt fel håll och lite sådär. Så aha, okej. Okay. Men gällande dina bilar Simon, ingen Trabant, ingen Saab V4? Jo då. Det fanns en orange V4 i B-hallen med cross-VB-förgasare. Just det, den berättar om. Den missade vi. Den missade vi. Är det någon sån här 1700 kubikare då som de brukade ha eller? Ja, den skulle köra Midnattssolsrallyt som i år går runt omkring Linköping. Jaha. Vilket ju på något sätt är lite tilltalande för det är ju lite lagom långt bort. Mm. Det kanske också vore något. Ja, men är det midnattssol där kan man undra? Nej, men det är väl alltid midnattssol någonstans ja, som man brukar säga. Ja, precis. Men det fanns ju PV, det har jag också. Ja, men ingen original PV väl? Jo, men det fanns ju nog. Ja, det är ju kul på Jules. Ja, det är den får nästa. Ju representera ja. Det i så fall. Ja. Än så länge original, vi får se vad som händer med den. Men ingen, och Mersa kompakt som så många gånger lyser med sin frånvaro. Det hade man ju kunnat tro att man skulle se en uppe, inte ens jag när jag sprang igenom de här stansbilar och sånt. För det är ju faktiskt, ja, det har man där ju sett man att kunnat den har börjat komma lite. Jo, precis. Som någon slags europeisk variant av Impala nästan. Ja, fast kanske inte det. Så populär. Nej. Där var ju inte mycket Mercedes alls. Nej, det var det inte. Inte en enda bullmässa va? Nej. Någonstans? Nej, det var det inte. Nej. Inga fenor heller. Bullmässan var väl inte helt oväntad att man inte skulle se kanske. Men det kunde ha varit någon i... Det hade kunnat vara en. Eller i C-hallen. Ja, och ingen SLC eller något sånt heller ju. Nej, det var det inte. Nej. Är vi nöjda och glada? Ja, men jag är glad i alla fall. Ja, visst absolut. Aldrig nöjd. Nej, precis. Nej, vi åker hem va? Det gör vi. Ja.